Jag heter Salomon och jag spelar modern akustisk fingerstyle-gitarr. Och det blir liksom egenskriven musik. Det är inte klassisk gitarr och det är inte liksom så här amerikana gitarr heller. Och ljudtekniken var, om jag kan få lite extra mycket bas så att det, liksom så här, så att det nästan blir som en elbas liksom. Det var nice. Den här första låten är inspirerad av lite såhär metal-gent musik, retro-spelsmusik, lite såhär Astor Piazzolla-tango, någon slags ironisk tolkning av skräckfilmsmusik. Och jag kallar den för introspective insanity. Så brukar jag liksom ha lite konserter och sånt, spela liksom minst en timme i alla fall. Men jag är lite osäker då, så att jag får ta det lite lugnt med öset typ. Det brukar vara lite mer liksom såhär, jag vet inte. Jag brukar inte vara så koncentrerad annars. Just den här låten, den är jag ganska stolt över för att i förrgår så dök den upp på Candy Rat Records YouTube-kanal. Jag är liksom deras gästartist senaste. Och Candy Rat, för er som inte känner till det, är typ den största YouTube-kanalen för akustisk gitarr. Jag har varit det liksom sedan 2006 och de har haft liksom så här flest visningar på hela YouTube, först, andra och tredje plats. Så att just nu börjar det hända lite grejer. Nästa spelning egentligen är nästa lördag i Number One Guitar Shop på Selgatan. Men innan det så ska jag spela en annan som så här kompitaristisk eller typ. Fast ändå lite så här lite konstigt allt typ. Det är ju bara 7 minuter man får spela här. Jag ska testa en låt som jag har hört. För jag släppte ett album också nyligen. Det finns liksom lite digitalt, men nästa vecka kommer de fysiska skivorna. Och det här är en låt som jag aldrig gillat själv. Jag skrev den liksom så här 2 dagar. Ibland har jag verkligen så här nörderi. Jag ville ha färdigt den här låten, så verkligen satt hela tiden och det. Även när jag typ var på toa och sket så började jag fortsätta skriva. Helt galet. För att den skulle vara färdig till en så här spelning. Min första spelning i Belgien så här. Och den blev färdig. Och så ja, gjorde jag den. Och sen så har jag typ
Den har bara funnits där. Och jag kallar den för tåglåten. Men egentligen så handlar den om flygplan. Yeah.